Ja, nu ska jag basa och svepa mig en ask. Basa betyder att man ångkokar träet. Och då behöver man faner i något bra träslag. Och faner betyder bara att det är väldigt, väldigt tunt. Då går det mycket lättare att böja. Så vi ska ångkoka det här. Och så ska jag svepa det, så jag ska böja träet runt den här formen som kallas för tolada. Eller tolaga. Ska vi stoppa in träet där. Ska vi böja det runt här och ska vi sätta en tving här. Och så får det, när det är omkokat så blir det mjukt. Och så får det torka så. Och när det svanar och stenar så behåller den formen. Ja, nu ska jag ha så långt. Så kan man ta till exempel ett snöre. In under plåten. Nu ska den gå runt hela. Och sen förbi plåten. Jag ska se om jag lyckas med det. Så långt blir bra. Så, då har jag ett mått. Jag ska rita ut det på min bit här. Därifrån till dit blir bra. Så. Ska vi såga? När man sågar i faner så får man tänka på att det är väldigt tunt. Det spricker ganska lätt. Så dels gäller det, nu ska vi såga på sträcket där. Ha det nära en bra kant. Här på Katarina Söder så har jag ett sågbord. Och det är ganska lågt och skönt. Och så kan man lägga någonting tungt på, antingen en träbit. Eller nu har vi lånat en liten stålbalk här. Så att sträcket sticker ut precis. Man kan faktiskt överdriva lite och lägga sin vikt på också. Och sen sågar man med en fogsvans med små tänder. Det är nästan den lättaste sågen. Det finns sågar som heter fanersåg, de är egentligen ännu bättre, men det här funkar utmärkt. Sådär, nu har vi en lagom bit. Nu ska vi gå och omkoka den. Då ska vi basa den, fanerbiten. Här har vi en så kallad baslåda, och det är en ganska tät trälåda. Och här har vi en kastrull där jag kokar vatten. Och så är det en slang som leder vattenångan från kastrullen in i lådan. Så det är finsk sauna. Eller turkisk ångbastu för trä. Stoppar man in sin bit här. Har man ingen baslåda hemma, då kan man faktiskt hälla upp ett skållhett bad i badkaret om man vill göra det här. Går nästan lika bra. Men omkoka är bäst. Jaha. Och nu är det bara att vänta. 10 minuter ungefär. Sen är det klart. Och det gäller att sno sig på. Nu ska vi ut med brädan och så fort som 17 bort till toladan och sätta in den innan allting stelnar. Men inte springa i träsvetssalen har jag sagt. Bara gå väldigt fort. Och nu gäller det att sno sig lite. Brädan har en svag böjning åt det hållet. Då ska liksom undersidan vara inåt den här toladan. Ha, så. Och den här toladan har en liten kloss under så man kan sätta fast den. Så där. Där satt han. Jag får inte försöka få med den på andra försöket. Sådär. Och nu kan man klämma fast den med den här tvingen, men det kan bli lite fula märken och det vill vi inte ha. Så då sätter vi en liten träbit på här. Och så tvingar vi ihop det här. I starkare tving desto bättre. Jag undrar om den här kanske är lite klen. Alltså. Nej, det gick nu. Så!
Jaha. Och nu sitter man här med sin ask i kläm. Eller ja, det är inte ens en ask. Det är bara en sarg som håller på att torka. Och då kan jag ju glädja dig med att du kommer behöva vänta ännu ett tag. Alltså det är lika bra att den här får sitta till nästa slöjdlektion. Om du har den i veckan. Ja, det är bara att vänta innan man kan göra det mer. Så är det. När den har torkat, det första du gör då, det är att ta isär det här. Och så, där de där flikarna böjs över. De går ju omlott här. Där ska du smeta på lim. Och sen är det bara att sätta den i kläm igen. Och vänta. Men då behöver du kanske bara vänta en halvtimme, 40 minuter. Det är lite tråkigt, men så är det. Det finns inte så mycket man kan göra för att skynda på det. Men sen börjar det roliga.